föräldrar och alltså vi pratade väldigt mycket om det tillsammans och delade på olika idéer och så. Sen läste jag också lite. Du vet, det är alltid bra tycker jag att läsa och läste historier om folk som har gått igenom sån här stor sorg och så. Och sen tycker jag också, alltså vi har ju alla upplevt någonting, fast jag inte har upplevt något så stort som Hera, så har vi alltid något litet i vårt liv som man kan liksom försöka liksom gå ut från också. Så det är men bra. Hur var det då att framkalla de här känslorna och plocka fram den här svärtan hos dig? Ja, alltså det är nog svårt, men alltså det, jag tror alltså om man är väldigt, om man, vad säger man, prepare väldigt, alltså vad säger man på svenska, prepare, förbereda sig väldigt bra, så på något sätt så blir det inte så svårt när man väl börjar filma, då är det liksom där och det ligger någonstans, så på något sätt så var det inte så svårt när vi väl började filma, så det gick ganska bra. Hon har ju knappt några vänner, Hera, hon lever ju ganska isolerat, umgås med korna på gården. Hur var det just då framställa det här isolerade känslan? Ja, det är faktiskt en intressant fråga. Jag har aldrig varit ute på landet. Alltså många isländska barn, de går ut på landet på sommaren och lär sig att mjölka kor och du vet, allt sånt som man gör där. Och så tänkte jag, okej, jag har ju aldrig varit ute på landet. Hur ska jag spela det här? Så jag nästan 30 åkte första gången ut på landet och stannade i en vecka och jobbade på ett, ja vad säger man, en bondgård som hade kor. Och då verkligen, det var typ i februari. Och på Island i februari, det är väldigt mörkt, väldigt mycket snö. Så fick jag verkligen prova hur det är att vara helt isolerad. Och sen kan man också säga att filmen hände kring 92. Så det fanns ju inte internet. Och du vet, det var helt svårt för Hera att försöka få tag på sin musik. Så man fick också tänka på det. Men vad hände där ute på gården då? Vad tyckte du om mjölka kor och bo på en gård? De tyckte ju att det var jättekul att jag kom där och de höll på att skratta jättemycket. Och det var väldigt roligt och det gick inte så bra först, men som tur var så var de väldigt snälla mot mig. Och jag fick prova tills jag klarade av det. Och jag faktiskt älskar landet nu och jag tycker jag har fått min egen liten bondgård där. Så. Men om man skulle dra fram en ko här nu, skulle du kunna mjölka den då? Ja, såklart. Ja, det är hysteriskt coolt faktiskt. Musiken spelar ju en väldigt viktig roll i den här filmen. Jag tänkte att vi ska kolla på ett klipp som visar lite på hur det kunde vara. Alldeles strax. Var det dina stämband efter det här, undrar jag? Ja, det var inte så bra. Vi fick passa att det inte var någon så här väldigt mycket talscen dagen därefter. Men det är hennes sätt att på något sätt hantera den här sorgen och smärtan. Skulle du säga att musik är en bra grej att ägna sig åt när man är sorgsen? Ja, det tycker jag definitivt.
Alltså, jag kände inte så jättemycket till den här musiken innan vi började spela. Men jag hade ett och ett halvt år för att liksom, ja, jag fick öva med olika band och lyssna. Och Ragnar Bragason, min regissör, är en jättemetalfan. Så han skickade massor med skivor och så. Så att jag tycker verkligen den här slags musiken har kan hjälpa man jättemycket. Liksom, och för den är så känslomässig på själva musiken. Så absolut tror jag att det kan hjälpa. Och jag vill inte säga för mycket, ni får gå och se, men i slutet på filmen så kan man ju till och med se att det kan hjälpa fler än bara Hera. Så. Bra cliffhanger, eller hur? Men vad har du själv för relation till metal idag? Alltså, Hera har en bror i filmen som är metalhead, och det är därför hon börjar lyssna på det. Jag har också en bror som var metalhead och är metalhead, så det var ganska så här liknande med det. Och han var jätteduktig också och visade mig och hur man spelar och vad jag skulle lyssna på och så. Så att det har verkligen, vi har blivit jätte så här tajta efter den här inspelningen och verkligen hittat något som vi har gemensamt. Så det var jättekul. Han måste vara så stolt över dig. Ja, han är jättestolt. Och vi har gått tillsammans på konserter och så. Och det har verkligen blivit en del av mitt liv och en del av, ja, jag verkligen blir förälskad faktiskt. Gå och se filmen. Metalhead heter den. Tack så hemskt mycket, Tora, för att du kom hit. Tack. Vet inte, vad brukar ni hitta på när ni var 16 år och hade lite tid över? Nu när jag är här i Göteborg så blir jag lite nostalgisk. Det var här jag hängde som tonåring på fiken i Vasastan och skrev så här jättepretentiösa gymnasieintellektuella dikter på servetter och sånt där. Seppide, hon är 16 år, bor i Iran och hon har valt något helt annat i sitt liv. Hon är helt besatt av astronomi. På fritiden så åker hon och kollar på stjärnorna. Hon sitter och gör långa matematiska uträkningar på hur astronomi funkar. Hon drömmer förstås också om att bli astronaut. Och här på festivalen så kan du se dokumentären om den här 16-åriga tjejen. Den heter Seppide och är gjord av Berit Mattsen. Och Berit är här ikväll. Välkommen upp! Varsågod och sitt. Nu är det så här... Some people think that Swedes and people from Denmark should speak their own language together, that we should understand each other, but I know that it would be so many misunderstandings, so let's take this in English instead. Who is Seppide? Well, she's an incredible girl, somebody I fell in love with when I met her the first night, almost by coincidence, struggling around with this gigantic telescope she has. She's an Iranian girl. She was in the film. She's from 16 till 19. She was 14 when I met her, living really in the middle of nowhere. We're not talking about Tehran. We're talking about 600 kilometers south of Tehran. And who is, as you said, really obsessed by the stars, looking at the stars, and has this dream of becoming an astronaut. It was, she lost her father, and while he was dying, she made this promise to herself that she would become a big astronomer, and one day, you know, really go into space. On the other hand, she is also a girl who are fighting to be able to decide her own life, and she's a girl telling us a lot about the youth of Iran. And when you offered her to participate in a documentary, what was her immediate response? She liked the idea very fast. When I met her the first time, we had a really good contact. I had just come to this small place because I heard about that there was some very strong astronomy activity down there, and there was a physics teacher who wanted to build an observatory, and I had heard that boys and girls would go out, you know, alone in the night together without adults, and this is really something. This is very uncommon in Iran. I was so curious, you know, I needed to go and see what on earth was going on. So I met her and had a very
find contact with her very fast, and I think she very fast appreciated the idea that somebody would, you know, be interested in what she was doing and maybe being a witness. So you were there because you were interested in astronomy as well? Sorry? You were there in Iran because you were interested in astronomy as not well? Not at all. I had no interest. I've got interest like the lady who was here before. Like you can be in so much influenced by the people or the subject you're making film about. So, but I didn't. I think when I came, I didn't even know, you know, was it the sun touring around the moon or whatever. I hadn't actually. And she wants to become an astronaut and travel to space just like her idol, Anousheh Ansari, who is an Iranian cosmonaut. Yes. But her mother, Sepideh's mother and her uncle, they don't approve with this. They don't approve with her plans, and they try to convince her to choose another path in life. Yeah. Let's look at a clip of that, the uncle and her mother. What do you think when you look at this? What we should think when we look at this? What do you think when you look at this? It's the scene in part of the film, and in a long period of time I spent with her. I spent 5 years for making this film. I like the ending line of Sibidi saying that, you know, there's nothing wrong what I'm doing. There will be more coming after me. And I think this is maybe actually because this is a very strong scene, and what the uncle is doing is that he's actually pointing out the line, you know, the red line, telling that you know you have pushed it enough and you shouldn't go further. So in his own strange way, he's sort of protecting her by saying that, you know, I have the responsibility to keep you on the right track. And but Sibidi don't want to be kept back. She wants to have the universe. And I think, you know, the ending line of her saying that there will be more coming after me is also it's a very central to the film, because it's about this particular girl, but for me it's also a very positive story about the youth of Iran that's really gaining new territories and, you know, open-minded people and want to connect to the world and don't want to have limitations, but really ready to put their footprints, you know, in the sand. And on the contrary, her uncle is very negative to her plans, but on the contrary, there is her astronomy teacher, Mr. Kabiri, who encouraged her to study and to follow her dream. Yes. And he appears a lot in the movie. Why was it so important to include him? Well, first of all, because he was the man who originally opened her world to astronomy,
because he is actually an incredible man. He devoted his life to astronomy also, but he for 20 years he tried to build this observatory on the hilltop behind town, and still is just like a, you know, it's just bricks. Because he has this idea that if young people look into the universe, you will realize that the world is so big and you don't need to restrict yourself. And our world, like he's saying in a scene to some of the students, you know, our world doesn't end here by the next shop or around the corner. It's much, much bigger. Yes, and he's bringing them there by night to look at the stars. Yes, he's really the inspiration, you know, the basic. And he was that to Sibidi too. And, you know, as we learned in the film, then their relationship goes through new stages, and so he's an important figure, but eventually she has to grow up also and to go her own way. She can't just stay in his astronomy club. She has to, if she really wants to realize her dreams, she has to find her own way. Yeah. As you told us, Sepide has lost her father, and she and her mother and her uncle, they are in very much grief still when you meet them. And you're filming in very private and emotional situations. How did you get so close to the family? Well, I think one help was that I know Iran so well. My husband is from Iran. I've been there before, so I... You know the language as well? I understand a lot. It sounds weird what's coming out of my mouth, but I do understand a lot, and I of course understand the cultural codes. And I never came with the idea to make a political film. It didn't interest me. I think we have a lot of political stuff in the media about Iran. It was much more interesting for me to, you know, look at the other side of the coin, look at people's life. And they knew they could trust me because I knew what kind of I didn't come with a hidden agenda. I came with this pure interest. And by spending so much time, so many years together with them, I think that in that way I gained their trust. So we actually could get very close and, as you say, very intimate scenes. But were there any situations that you felt that, okay, now it's perhaps time to step back? I didn't feel any time that this is time to step back, but there was a time which also, not to talk too much about what's happening in the film, but at a certain time Sibidi is falling in love, so much we can say, and that time was the only time I felt some kind of reservation from her, because she needed to figure out herself, and also because if that love story would take, you know, if they would break up, or, you know, it wouldn't be it wouldn't be very good to have footage with her together with the suitor. Yeah. Well, it's best, I think, for a girl like her. She's also, I mean, living in Iran and also living in a conservative part of Iran. If you want to find a future love, then it's better to have a kind of, clean record. Clean love record. Clean love record. No one has I think that. That's how it goes in the West too. You wouldn't tell a man that, oh, I had 10 lovers before you. Every man wants to think that they he's, find the, out he's anyway. The first. You're now touring and presenting this movie around different festivals. You've been at the Sundance Festival and yes. Now you're here. Are you ever afraid of exploiting Sepide? She's very young still. If I'm afraid of... Exploiting her, like showing up her life and... Private situations. No, I'm not, because she was very, all along the way, very comfortable and aware. And I never abused her trust. I never took the film somewhere else. I mean, she knows perfectly what kind of footage we have. And also, again, because I didn't have any interest in making a political film, because, of course, I couldn't do that. And if I should have that interest, I would make a lot of damage to her, because it was not in my interest. So in that way, I'm not afraid of it. And Sibidi saw the film, and she's quite happy about it. Cried a lot when she saw it, but she did. Yeah. Why is that? I think she was very emotional about. It's also a long span of years, so she was, you know, witnessing stuff that had been going on many years back, and all that he has gone through. Because of course, there is a lot of struggle in the film that this fantastic bright girl has to, but
definitely not wanting anybody to pull her back. What can we learn from her? I think we can, you know, it's a very, it's definitely, it's a film about her as a particular person. I think it's also a film about youth in Iran. I think we can get some understanding and some knowledge and maybe some surprises about Iran. But I think it's also a universal story. It's a story, I mean, Sibet is continuously inspiring me and teaching me about that if you really dare to dream big dreams, and if you're willing to fight for it, you know, not just sit back and on the mountaintop and dream, but taking destiny in your own hands, you might even reach much further than you should have thought of. One thing I really liked about this film was when, because she's writing letters to Einstein. Yes. And she's writing them almost like other teenagers write to their pop idols. Exactly. She's telling about her life and she's asking him some questions. How did you use that in the movie? Well, it became a big part of the movie because she has a very honest dialogue to Mr. Einstein. The first time I met her, again, I met her this dark night. But then the next day I came to her house and I opened the door to the room and you would expect pop stars on a teenager's wall, but there you had Einstein, you know, all over with this gray hair going everywhere. And she told me about the diary she was writing to Einstein. She even got the violin. Because she read in a book, she got the, sorry. A violin, you know, because she read that Einstein was playing the violin, so she wanted to play too, to learn what kind of feelings, and she was swapping her math books so she could get literature about Einstein. So I knew, I mean, that was the second day of meeting her, that there was something quite interesting going on with this, you know, bizarre, you know, not typical teenage relationship with a dead physician instead of a... So I you know, but then I ended up using the diary in the film also because it's very strong and very to the point and very intimate, and she just gave it to me. We don't want to spoil anything about the movie, of course, but can you say just something about her life today? Yes, it's I mean, she's not going to give up. She went through a lot of stages, as we're going to see in the film. We can't tell anything about the ending, can we? but I think I can say so much that we leave the cinema hall with a smile on the face, and she's still into to following her dream. She's struggling. And the premiere is sold out tonight, but you can see Sepideh now during the weekend, and I can really recommend it. Thank you so much for coming here to Studio. Thank you very much. Madsen. Det går liksom inte att gå på bio nu i vår och missa vår nästa gäst. Hon är nämligen aktuell i inte mindre än 3 biofilmer på samma gång. Jag vet inte, det kanske är någon slags rekord faktiskt. Filmen är Kärlek Deluxe, Hemma och filmen Tommy som har premiär här på Göteborgs filmfestival. Välkommen upp på scen, Moa Gammel! Varsågod och sitt. Hallå. Välkommen. Visst är det coola kvinnor som vi har fått lyssna på här ikväll? Ja, verkligen. Jag blev jätterörd av den här scenen vi såg sist. Mm. Ja, väldigt omvälvande. Och det är bara en av många kan jag berätta. Du är här på Göteborgs filmfestival för att du spelar Estelle i filmen Tommy. Och Estelle är ju en väldigt tuff kvinna som spelar en nyckelroll i Stockholms undervärld. Kan du berätta något mer om henne? Alltså hon är ju en person som utifrån sina livsomständigheter har fått gå över vissa gränser. Och hennes position kan man på ett sätt säga ganska fastlåst. Och jag ser Estelle mycket som en person som, ja, man har fått offra väldigt mycket och att det har kostat väldigt mycket. Och det som finns kvar att försvara är oskulden hos hennes barn och hos hennes syster. För hon har en liten dotter. Ja. Mm. Vi ska ta och kolla på ett klipp från filmen. Det kommer här.
år, definitivt. Här får vi träffa henne när hon precis kommit hem efter en längre tid utomlands. Och det är Lykke Li Zachrisson som spelar din lilla syster. Vi såg också Ola Rapace här. Vad var det som lockade dig? Alexej. Och Alex, dessutom, wow. Vad var det som lockade dig med att spela Estelle? Jag tyckte det var intressant med en person som aldrig lägger sig. Och, alltså istället är en person som att ju mer tryck som hon utsätts för, desto hårdare och mer beslutsam blir hon. Och det är någon slags omvänd logik som hon har som jag tyckte var väldigt fascinerande. Och det är dessutom en kvinnlig karaktär som tvingar omgivningen att anpassa sig efter henne och inte tvärtom. Hur kan det se ut? Hon iscensätter ju en massa olika scenarion på något sätt. Hon är en person som är extremt intelligent vad det gäller att kunna förutse olika händelser. Så att hon är som en slags katalysator för ett stort drama som man får ta del av. Ja. Gangsterdrama. Hur mycket kunde du själv vara med och forma henne som karaktär? Ja, alltså istället ligger ju väldigt långt ifrån mig, tror jag. Hoppas jag får säga. Nej, men som karaktär eller som privatperson. Men det gjorde det faktiskt lättare, för att det kan vara mycket svårare att spela en karaktär som ligger väldigt nära en, för att det är svårt att hitta gränserna för karaktären på något sätt och för dig. Men istället, och jag kan inte analysera vad det är jättekonstigt, men första gången jag provfilmade för istället så var det bara någonting som jag förstod hos henne, och någon sån här intuitiv förståelse för vem hon var, och jag vet inte var det kommer ifrån, och man ska nog inte prata om det för mycket heller kanske. Det, någonting får vara lite mystik fortfarande. Men jag tänker på, man frågar ju ofta skådespelare hur de förbereder sig inför en roll och sådär. Men när jag såg den här filmen så tänkte jag, hur gjorde du av med henne sen? Efteråt, hon är så otroligt stark och du måste ha levt med henne väldigt intensivt. Hur blev du kvitt istället? Nej, det... Hon hänger kvar fortfarande som en skugga. Hjälp! Nej, men hon... Jag har alltid trott att jag är en ganska rationell person. Och är så här, ah, men när man har slutat filma så har man slutat filma och sådär. Men istället, jag tror att när man går in tillräckligt mycket i en karaktär och i en värld och börjar tro på den som sann, så sipprar det in någonstans undermedvetet. Och du kan påverka saker medvetet och vara så här, okej, men nu är det så här det ser ut. Men just när någonting sipprar in undermedvetet så blir det väldigt svårt att bli av med det där. Eller var det så i det här fallet? Ja, det var väldigt, alltså, efter vi slutade filma så var det som att jag tyckte att Estelles liv och värld var på riktigt. Och att mitt liv var en roll. Och hjälp, det är tur att det faktiskt är tvärtom. För hennes värld är ju inte direkt behaglig. Nej, hon är också väldigt, väldigt ensam faktiskt. Och den där ensamheten när vi filmade sipprade in och påverkade mig väldigt mycket privat också. Så att det, hur då? Men jag kände mig ensam också. Alltså jag tog på mig istället ensamhet på något sätt. Och man får liksom vara medveten att när man går in i en sån här karaktär och en sån här roll så kostar det väldigt mycket. Och jag kanske inte var riktigt beredd på att det skulle vara så jobbigt. Vi ska lämna Estelle för ett ögonblick. Du, Moa, kommer från ett hem med vänsterideal. Och så fick du ändå gå på en skola på Östermalm. Hur var det? Jag har alltid befunnit mig i världar där jag alltid känt mig som en gäst på något sätt och inte riktigt tillhörande. Så att jag var en estettjej som höll på med teater men som gick på en skola på Östermalm där det var väldigt extremt mycket moderater. Och där såg jag på mig väldigt stor skepsism. Och sen, mot vad då? Men alltså mot det här estetiska världen och teatervärlden och sådär. Där var det ju mycket mer, målet där var väl mycket mer så att ja, men jag ska bli vd och tjäna pengar liksom. Det var folks drömmar så. Och sen så började jag på Handelshögskolan i en slags tonårsrevolt mot mina föräldrar. Som om det inte räckte med Moderaterna på högstadiet. Nej, och då sa pappa faktiskt att nu kommer jag byta låsen på dörren om du börjar på Handels. Det var så illa i hans värld. Vi har en affisch på Lenin hemma och sådär. Så
Men ja, och så började jag på Handels och sen så fortsatte jag filma fast jag gick på Handels. Och då var det väldigt konstigt, dels när jag filmade och gick på Handels, för då tyckte folk att det var skeptiskt. Och sen när man gick på Handels och på med film så var det också skeptiskt. Så att folk tyckte att man var inte riktigt passade in någonstans, tror jag. Men varför ville du gå på Handels? Det måste ha varit mer än en revolt, det är ändå 3 års studier, eller? Alltså jag tror, jag började ju jobba som skådespelare när jag var 12, professionellt, eller ja, på Dramaten. Och upptäckte liksom när jag var typ 20-21 att hur fruktansvärt godtyckligt det var med provfilmningar. Att du kan inte själv påverka din egen situation. Du kan inte påverka alltid vilka slags jobb du får. Och då blev jag bara så här, fuck it, jag kommer göra tvärtom. Jag vill så här, skaffa mitt liv där jag bestämmer själv. Och då började jag på Handels som någon slags så här, hitta verktyg för att göra någonting annat. Och sen kunde jag inte hålla mig borta från skådespeleriet, för det är det mest magiska som finns liksom. Men jag behövde den där detåren, tror jag, för att verkligen inse hur viktigt skådespeleriet är för mig. Har du skaffat dig ett liv då? Det har jag faktiskt. Vad skönt. Har du några tips på hur man gör, så får du gärna berätta. Alltså det där med balans är ju väldigt bra faktiskt. Vad tänker du på då? Ja, men att inte söka sig till det extrema utan försöka hitta det förhöjda i balansen på mitten. Mm. Jag ska låta den tanken marinera lite. Jag tänker på, en gång så intervjuade jag Adolf Lundgren. Han är utbildad till kemiingenjör på KTH. Och så frågade jag honom så här, men har du haft någon glädje av de här kunskaperna sen efteråt? Och då sa han, nej det har jag inte. Eller jo, vänta. När jag blandar drinkar i Hollywood. Har du haft någon glädje för dina kunskaper på Handels? Jag är kreativ producent och en av upphovsmännen till Känn ingen sorg, Håkan Hellström-filmen som kom ut i somras. Och där kan jag verkligen känna att man sitter på andra sidan och ska sitta och besluta om andra saker som inte har med skådespeleriet att göra, så är det ganska skönt att ha Handels i ryggen. Just för att jag tror att det ger någon form av legitimitet. Bara rent så här på pappret liksom. Och talar om Känn ingen sorg, för du var med och utvecklade själva grundidén, eller hur? Hur hände det? Jag har ju bott i Göteborg, va? Och när jag flyttade till Göteborg så kände jag ingen. Och så kom Håkan Hellströms första skiva ut i den vevan. Och i och med att jag inte hade så mycket kompisar så blev liksom den här skivan min kompis. Och jag gick i Vasastan och hörde honom sjunga om Vasastan. Som är som Chinatown. Ja, exakt. Och just och kände mig kanske också igen mig i den där. Han sjunger väldigt mycket om en slags ett utanförskap och att inte känna att man hör till och att så återigen att man står lite utanför. Eller, ja, där grundades väl min kärlek till hans texter som jag tycker är väldigt filmiska. Så att jag har haft den där idén väldigt länge att göra långfilm på hans låtar eller ur inspiration från hans låtar. Så att det känns jättekul att den första filmen man har varit med och gjort blev så fin. Och du skriver också manus till en tv-serie och jobbar på ett långfilmsmanus. Vad känner du att vi hamnar mest liksom till din rätta? Jag tror att man behöver växelbruk. Liksom. Fast så här, skådespeleriet kommer alltid vara min nummer ett passion och så här, men det vackraste jag vet. Men sen tror jag att det också är skönt att kunna känna att man kan ta ett steg tillbaka och försöka utveckla det som man själv tycker är viktigt och historier som man tror kanske kan förändra någonting. Jag är väldigt naiv i min syn på att jag tror att kulturen kan förändra strukturer på riktigt. Och jag hoppas att jag alltid kommer vara naiv och tro det. Nu ska vi prata lite om gamla synder, tänkte jag. Fast det kanske inte är några synder. Nej, men du var med i såpan Vita lögner som 19-åring. Jag tycker ganska ofta när man pratar med skådespelare som har varit visa med, inget klipp. Och jag här ber kommer er faktiskt ett helt avsnitt av. Nej. Jag var faktiskt statist i den. Jag spelade patient. Är det sant? Ja, det var inte det vi skulle prata om. Men jag tänker när man pratar med skådespelare om deras såpa-bakgrunder så brukar alltså de brukar försöka så här, dölja det lite mörkare som att de inte riktigt kan stå för det längre. Det är lite som så här, lite kreddiga indie-artister som har varit med i Melodifestivalen och inte vill stå för det efteråt. Men vad jag har läst om dig så säger du att det här var en väldigt bra filmskola för dig. Alltså en sak som med att filma är just att inte så här choke när en stor kamera riktas mot dig och du ska ändå vara inne i ett tillstånd där inte du ska veta om att kameran finns där på något sätt. Och den där avspändheten inför kameran tror jag var det som jag lärde mig mest av på Vita lögner, att man kunde koppla bort att det fanns en kamera och ett team
gå in liksom i någon slags situation. Så det var jättebra. Mm. De senaste, för du nämnde ju att du har skådespelat sedan du var 12. De senaste åren så har du varit med i filmer som Puss, som Sommaren med Göran, också varit med i en Beck-film. Underbara älskare. Ja. Mm. Kan du se att du får lite andra typer av roller nu, bara i jämförelse med 5-6 år sedan? Absolut. Jag tror så att ju äldre man blir, desto mer komplex tillåts man vara på något sätt. Hur då? Men jag antar att det kanske är att när man är med ung tjej eller kille kanske också, men att man får spela liksom en funktion snarare än en person. Och att man får spela mycket, ja, med flickvänner eller Beck, alltid så här våldtäktsoffer. Det är en fördel att bli lite äldre i din bransch. Det är fantastiskt. Senare i vår så kommer vi kunna se dig i en film som heter Hemma. Och där spelar du en tjej som har Aspergers. Mm. Hur var det? Hon var faktiskt väldigt lik mig som 14-åring. Jag var väldigt skev som 14-åring och satt bara hemma och läste böcker om psykiatri och ville bli psykiatriker. Liksom. Lo var ju en person som är väldigt... som får sin energi ifrån att lyssna väldigt mycket istället för att titta. Hon tittar aldrig någon i ögonen. Och som skådespelare är det väldigt svårt, för att man får väldigt mycket av sin motspelare just genom att bara titta på någon. Så att det där var lite, kändes lite liksom begränsande i början och lite så hämmande att det var bara öronen på något sätt som fick ta in impulser. Kändes det som att du själv hade en diagnos när du spelade henne? Ja, alltså man kände sig väldigt in i någon liten egen box så där. Och ja, men alltså så här, roller smittar ju av sig på en. Det är som att man hänger med en kompis väldigt mycket, så börjar man ta upp deras manér och deras sätt att prata ibland och ord. Och jag tog också ganska mycket från min brorsdotter som då var 5, som var så här, vadå? Barn pratar ju aldrig på ett sätt som är artigt. Barn pratar ju bara som de tycker och hur saker rude. De borde skärpa sig, barnen. Ja, nej, men det är så här, så att jag tog väldigt mycket från min brorsdotter faktiskt när jag spelade Lo. Mm. Och som om det inte vore nog med att du är aktuell i 3 biofilmer, så är du också programledare för en ny podcast som heter Genier. Och där intervjuar du bland andra Gudrun Schyman, Susanne Osten och Anna Odell. Vem är ett geni? Eller vad gör ett geni? Jag är nog mer kanske samtalspartner. Alltså det handlar väldigt mycket om gästen. Och jag vill skapa ett forum där man värderar den konstnärliga processen. För det kan jag tycka själv som skådespelare, att när man får frågor ibland av journalister så vill man prata om så här privatliv och så här allt som absolut inte har att göra med yrket. Och jag tycker att det där är ett så här förringande av ens yrkesroll. Och jag tror att man, många, speciellt då som kvinna, får man liksom prata om. Pernilla August berättade till exempel att hennes vanligaste fråga är så här: har du fått några knep ifrån Billy August när du regisserade Svinalängorna? Att man hela tiden ställs i förhållande till det privata, och att man inte får verka i sin egen rätt som konstnär. Så att jag ville bara, jag kommer inte hålla på med poddar och vara programledare och så sen, men jag ville skapa ett forum där man värderar den konstnärliga processen helt enkelt, och också kanske ett fuck you till kulturpolitiken som tror att man kan börja med mål- och resultaträkning istället för att värdera processen. Mm. Hur var det då att intervjua, låt oss säga, Anna Odell? Hon kommer sen här, va? Ja! Kan vi inte ta med henne på scenen redan nu med en gång? Anna Odell, välkommen upp! Var är du någonstans? Hon är här. Ah, kom! Nej. Vet du vad? Hon kanske gick och köpte öl i baren. Ja. Jag vet inte. Minns du vad ett samtal handlade om? Alla samtal handlar om att man får prata om ett verk eller en gärning. Och processen fram till det verket. Liksom. Och varför det blev just konst, eller varför man blev politiker, eller varför man blev författare. Vad är kärnan i ens vision? Liksom, om, ja. Och för mig är ett geni en person som äger sitt eget liv. Vem ser du upp till just nu? Gudrun Schyman sa en sak som var väldigt bra, som var sådär att hon har lyckats resa sig efter alla sina turbulenta saker som har hänt henne i livet genom att ha väldigt små backspeglar, sa hon. Och det var väldigt fint. Jag tar med mig det. Mm. Vet du vad? Nu ser jag Anna. Hon hade gått och köpt vin. Jag hade rätt. Välkommen upp på scen, Anna Odell. Thank you.
Ska jag gå nu? Nej, sitt kvar. Det blir så mysigt då. Varsågod att ta micken, Anna. Det hörs inget. Anna, du medverkar ju i Moas nya podd, Genier. Hallå? Nu? Nu hörs du. Vad bra. Du medverkar i Moas podd som heter Genier. Vad minns du av det samtalet? Vad minns du av det samtalet? Att det var väldigt trevligt. Det kändes som jag, först när jag kom dit kändes som jag skulle få säga någon nagelbehandling. Jag har aldrig fått det, men det såg ut som det. För att du hade riggat så bra med mickarna. Fast det var också på ett hotell som man blev väldigt så här. Det kändes också som att du skulle nästan ligga i sängen och prata. För det var liksom sängen som tog mest plats. Så att det kändes väldigt avslappnat för att liksom komma dit i den rollen. Det låter ju supermysigt. Men förlåt, nu låter det som... Nu är jag helt fel. Nej, det låter inte som en dirt. Men det kändes väldigt... Samtalet var ju väldigt, tycker jag... vad ska man säga? Genialt. Två genier, det är klart att det blir genialt. Anna, du är ju här för att du sitter i juryn på filmfestivalen. Du ska välja ut den bästa nordiska filmen. Jag vet att vi pratade med dig tidigare idag och då var du lite matt. Är det ett hårt liv att vara jurymedlem? Alltså hårt vet jag inte, men det blir så att man verkligen vill gå in i filmerna och orka ta dem till sig, så är det ju, det tar ju på kraften, även om det också är frustrerande att sitta så mycket, men också väldigt spännande och roligt att få se så mycket film. Mm. Men sen att ja, det har varit mycket annat också, så att ja, nej, men jättespännande har det varit. Du brukar ju stå på andra sidan och vara den som skapar verket. Nu ska du bedöma vad någon annan har gjort. Hur upplevde du det? Ja, det är ju... Det känns ju som ett... alltså, på ett sätt kan man ju säga att... Det, jag menar, hur ska man kunna tävla i konst egentligen? Så att det blir ju mycket... På något sätt blir det väl ändå var vi själva på något sätt står, eller vad vi har för... kvalitetsbegrepp, eller för hur vi tar till oss. Ja, men också på något sätt tror jag att film handlar ju även hur galen den än kan vara, om trovärdighet. Att man tror på det man ser. Sen kan det ju vara att man tror på trolleri, om det nu, alltså förstår jag menar? Nej, det ska vara faktiskt inte. Gör inte. Nej, kan du inte berätta? Nej, men när man går in i en biosal så går man ju liksom, man är medveten om att här öppnas en värld, och den världen vill man ju tro på. Alltså det är ju en överenskommelse att här kommer man in, så att det kan ju vara en, jag menar, nu kommer jag bara på det här exemplet, men I huvudet på John Malkovich, det är ju, tycker jag, en fantastisk film, men den är ju också väldigt otrolig, men jag tror på den när jag ser på den, för att den är bra, för att trovärdig den är, och övertygande. Har du någon favorit hittills? Du kanske inte får säga det. Jo, säg till oss. Jag kan säga att det är en nordisk film som har vunnit. Wow. Jag såg faktiskt en dansk film igår som heter Klamp i fisken. Ja, den var jättebra, tycker jag. Vad hette den, så? Ja, den heter The Sunfish på engelska. Ja, den är med. Och Klumpefisken, den tyckte jag jättemycket om. Ja, vad hände för dig nu under våren? Du har ju precis kommit hem med två guldbaggar i bagaget. Ja, det är mycket... fortfarande ganska mycket festivaler runt om i olika länder. Och också så här... visa filmer runt om i landet och prata efteråt. Vad ställer folk för frågor till dig? Nu menar jag inte journalister, utan på sådana här Q&As där folk, vem som helst, får fråga. Ja, det är väl om processen och vad, hur mycket som... Ja, men vad är det jag egentligen... De undrar väl, vad är det jag ville med det här? Och hur arbetet gick till. Och sen är det ofta också... Och det har hänt flera gånger också. Även om jag har berättat, eller någon annan som har... Om jag har haft någon skådespelare med mig som har sagt att ja, men det är bara skådespelare i filmen. Så kan det ändå vara så att ibland att någon i publiken ställer en fråga som visar att den fortfarande tror att det är riktiga... personer då från min klass, för att det är ett sånt
trovärdigt agerande. Så att det ändå blir... och det är ju ganska spännande, tycker jag, att man kan... jag menar, att det ser ut som en film. Tittar man på den, liksom hur det är gjort, så skulle det inte kunna vara en dokumentär på det sättet. Men spelet är så pass autentiskt på något sätt ändå, så att man luras att tro att... Ja, man blir lite ställd, tycker jag, när man ser den, men det blir samtidigt också väldigt starkt och någonting att prata om efteråt. Låna Annas. Jag tycker det var väldigt intressant när jag intervjuade Märta Tikkanen, för då pratade hon om konsten som... En finsk författare. En finsk författare, exakt. Och så sa hon att jag formar om sanningen till en sannare sanning via min konst. Och så är det lite som din film också är. Ja, för det är väl det också som jag tycker med den här debatten som har blivit sen, där det har varit... där jag kan tycka att ibland har, man kanske har förväxlat, man har kritiserat... utgett sig för att kritisera filmen, fast egentligen har det varit kritik av metoden. Och jag tycker att det är ganska viktigt på ett sätt att skilja på de där sakerna, för att metoden är en sak och den kan man absolut kritisera, man kan kritisera filmen, men samtidigt så tycker jag också att, och det var väl lite kanske det du också menade, att egentligen är det, det är ju trovärdigheten har ju egentligen inte med sanningen att göra, utan... Vad tänker du på då? Alltså att en, att, och det var lite det jag nämnde innan också, att, att se en film, men att man känner att det här är på riktigt. När vi ser den så känns det som att det här, jag menar, det är ett bra spel, det är en bra historia och någon typ av flöde som man kan följa med i, eller det kan ju vara upprutet också, det kan också vara liksom en, men trovärdighet, och att därför så kan man, även om... Ja, hur hade hon sagt? För det lät ju väldigt fint. Jag formar om sanningen till en sannare sanning via konsten. Men Anna, jag tänkte på, det här är ju ändå ditt trauma från barndomen som har blivit en film som jättemånga människor ser. Har det inte rivit upp såren för dig att göra den här filmen och att så många vill diskutera den med dig hela tiden? Ja, alltså, det skulle man ju kunna tänka, men jag tror att dels så har det varit så att förutsättningen för att kunna göra den här filmen på det här sättet, tror jag, är just det att jag är så pass fri som jag tror att jag någonsin kan bli ifrån det som har varit. Det betyder inte att jag inte är märkt av det, men jag är så fri så att jag känner inte att jag längre har något behov av att söka bekräftelse hos mina gamla klasskamrater. Och det är det någon av de riktiga gamla klasskamraterna som har hört av sig till dig efter den här filmen? Ja, alltså först träffade jag dem och visade dem i första halvan då. Så sen är det väl, det är inte så många, men några stycken som hört av sig efter. Vad säger de? Ja, alltså en av dem skrev väldigt kort att han tyckte att det var korrekt skildrat. Och ja, jag vill liksom inte på något sätt gå in för mycket i det, för att jag tycker ju ändå att det har, själv tycker jag att det är en problematisk metod jag använt, men det är också därför jag valt att skildra med skådespelare, att inte använda de riktiga personernas namn, men att på något sätt kanske inte fortsätta för mycket, men det är inte mycket, men det lilla jag fått höra har speglat väldigt väl det som jag mötte under arbetet liksom. Jag måste också få fråga dig, Moa, förutom att du är bioaktuell och har den här podcasten, kommer vi få se dig i några andra sammanhang i vår? Nej, jag tror jag försöker krypa in i min skrivargrotta, för det har blivit rätt mycket ståhej. Ja. Okej. Anna Odell och Moa Gammel, tack så hemskt mycket för att ni kom hit ikväll. Tack. Ick den där bara. Det är bra, det är lite extra live-känsla tycker jag när det blir lite rundgång och så. Hörrni, tack så hemskt mycket för att ni kom hit ikväll och lyssnade. Vi är tillbaka imorgon igen. Då ska det handla om jämställdhet på vita duken. Vi ska också få träffa Talal Derik som har gjort en otroligt gripande skildring av kriget i Syrien. Välkomna tillbaka då. Vi kör klockan 7 igen. Tack för ikväll.